Okej, tjej, nu ska vi köra en returövning. Jag kommer stå här och serva. Ni står där och slår två returer i taget. Ni får poäng om ni träffar utanför de här konerna som jag har lagt upp. Så här får ni poäng, där får ni poäng. Slår ni innanför här, kort eller i mitten, då får ingen poäng. Slår ni nät eller ut, då får jag poäng. Okej, först är 10. Lycka till. Bra, 1-0 till er. Mycket bra, 2-0. Byter vi. Ingen poäng. Okej, nu ska vi köra en serv- och returmatch. Så en servar och en returnerar. Det är det enda man gör i matchen. Om returen går i nät eller ut, eller om den studsar i den här rutan som vi har gjort här, då får servaren en poäng. Om returen hamnar i banan och utanför den här rutan, då får returtagaren en poäng. Först till 7 poäng. Okej, nu ska vi köra en poängövning. Martina, du har ett försök på dig när du servar bara. Så varje boll har ett försök på serven. Till det, du har 3 slag på dig att vinna bollen. Har du inte vunnit bollen på dina 3 första slag, då är Martinas poäng.